gäller för er att iaktta vad som händer. Nu ska ni nämligen vara lika bra som proffsen, om möjligt. Ni flickor ska ta hand om skedarna som ska i glasen. Och ni får inte ge er. Kämpa på sig med att ni får i så många skedar som möjligt. Och ni grabbar ska ha hand om porslinskrossningen. Det gäller för er att ha så många tallrikar i rotation som möjligt. Nu är ni nyfikna, va? Jag förstår det. Och det är jag med. Låt mig få presentera Gallos. Flickor, ni är beredda här? Ando har fin flyt här. Okej, Sune, ni kommer fram till mig. Oj, Janne kom fram. En applåd för Janne. Fantastiskt. Var det skoj? Nej, men vad är detta? Var det skoj? Ando, du var duktig. Du som hand om disken hemma. Och du jobbar inte på samma sätt hemma. Nej, det är lite. Men nu måste jag fråga, fick ni alla? Ja. Fick de i alla? Nej. Jag tror att vi får ta ur dem här. Och Janne, ge dem nu poäng. Klumpvis. Eftersom de klarar av det här väldigt dåligt. Ta Major och Sune. Så tar vi dem i en klump då. Ja. Aha. Han hade fattat det här med paniken. Dramatiken som ja, just det. Det. Så det är en... Det är en sexa utan vidare. Ja, fan. Ja. Och här är ju en kille som kan börja jobba på cirkus. Va? Så nu han höll igång dem. Ditt nya jobb, Ando. Ja. Ja. 8 poäng utan vidare. Ja! Kom lite närmare oss. Hur ligger de till, fru Gill? Så här. Majvor och Sune, 6 poäng. Mm. Katarina och Ando, 8 poäng.
Tack Janne för att du kom hit. Tack för hjälpen. Tar du med dig bordet ut? Okej. Okay. Oj, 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 oj. Här, ska jag sätta dit dem? Jag fixar det själv. Tack för att du kom hit. Och ni går bort och sätter er på stolarna. Så.